Anton heter jag. 26 år gammal. Född och uppvuxen här i Källby. Börjar jobba här liksom för att det är hemma. Hela familjen är här. Alltid kommer hit med ett leende på läpparna och går härifrån med ett leende på läpparna. Man kan både jobba dag, kväll, natt, fritt arbete sådär. Lär sig mycket, växer som person. Man känner sig liksom delaktig. Man är med och bidrar till den goda maten och väldigt många nya människor man träffar. Liksom allmän gött häng. Det är klart man ska söka hit, Dalsgård. Så har vi en skön sommar ihop. Det blir succé.